Hallå där fantastiska, magiska, underbara du och varmt välkommen in till denna stund. Precis just idag befinner jag mig i en fjällstuga i Livs, livsdalen. Lufsdalen? Luftdal, ja, men det tror jag det heter. Luft, ja, ni fattar. Och internetet är lite sådär. Vilket är helt fantastiskt underbart, att man inte behöver engagera sig med internet. Men det innebär ju att den här sändningen kanske svajar och kanske avbryts. Jag har ingen aning. Är det meningen att vi ska vara här och mysa så kommer vi vara det. Annars så blir det bättre nästa vecka när jag är hemma igen. <laughs> Men börja med att ge dig själv ett djupt andetag för att nu är vi här. Och nu i det här ögonblicket kan du antingen ge dig själv tillåtelse att ge dig tillgång till allt det du är och allt det du redan är värd. Eller så nonchalerar du det här ögonblicket och tror att tid på den här planeten, i den här kroppen, det är oändligt så jag behöver inte bry mig om det som är precis just nu för att jag har en viktig grej där fram eller jag har varit med om något tråkigt där bak så att jag har inte riktigt tid. Och det är gulligt. Men det innebär att du inte lever ditt liv, utan du kämpar för att överleva. Och det gör att du inte ger dig själv tillåtelsen att uppleva glädjen, nyfikenheten, kärleken, mumset. Ah! För att du tror att det är något annat eller att någon annan ska ge dig tillgång till det och helt glömt av vem du är. Vem är du? Du är källan till allt liv. Det innebär att du är källan till alla frekvenser, alla energier, alla dimensioner. Allt, med allt, med allt. Och i din vilja att vara du ger du dig själv tillgång till hela himmelriket. Här och nu, i det här ögonblicket. Så ge dig själv utan det tag. För när du vet vem du är, är du inte i konflikt med det som visar sig. Oavsett om det är inombords eller i ditt liv. Varför? Jo, för att du vet att från det här ögonblicket skapar du resten av ditt liv. Så om du är i konflikt med det som är, skapar du en frekvens av, av konflikt igenom dig. Så att du får uppleva konflikter i ditt liv längre fram. <laughs> Du är på riktigt skaparen. Och inte bara så här som en tanke, så här, men du är skaparen av ditt liv, så skärp dig, sätt upp din visionbord och gör dina affirmationer så att du hela tiden är på rätt spår. Nej, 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 nej. Du är skaparen. Som är... Som är allt. Eftersom det bara finns en skapare så har ju inte den skaparen någon åsikt om något, om någon. Den är inte i konflikt med något för att den är den ende, den enda. Så hur skulle den kunna oppositionera opus, sig? Ja, vad var konstigt ord. <laughs> Nej, ja, fattar. <laughs> Jag hör ordet men det kommer ut annorlunda. <laughs> Om det bara finns en. Men eftersom att du har valt att kliva ner på planeten jorden. För att ha upplevelsen av att vara den som har kapaciteten att observera och upptäcka och nyfiket utforska, så kan du välja att vara separerad från källan till allt liv. Men det är aldrig sant, sant eftersom att det bara finns en. Men du är så älskad och ditt liv är så supportat i full acceptans. Att du får gärna leva livet i upplevelsen av att vara separerad från kärleken, livet, bubblet, myset, goset, överflödet. Du är så älskad att du får leva ett liv i brist och kamp, i konflikt. För den enda, den ende, Har inga värderingar. Hur skulle den kunna ha några värderingar om någonting, om den är allting? Så ge dig själv ett djupt För det innebär att du redan är sedd, hörd, älskad, accepterad, förstådd, bekräftad. I alla dimensioner. Det är inte med villkor beroende på vem du visar upp dig som vad du gör och vem du har runt omkring dig och hur många likes du fick på ditt senaste inlägg. <laughs> du är redan sedd, hörd, älskad, bekräftad, accepterad, förstådd Källan till allt liv, gudskraften, vad du nu än kallar det, känner redan dig. Eftersom du är ett med den källan. Det innebär att du behöver inte sträva efter att vara förstådd, accepterad, bekräftad, vara sedd, hörd, älskad, hamna i ett sammanhang där någon verkligen... Yay! Om du inte väljer att leva ditt liv i lidande och kamp, det är helt okej. Okay. Och när du verkligen landar in i vem du är så kan du också klä av dig ansvaret för där du tror att du måste vara källan till någon annans att någon annan ska känna sig accepterad, att någon annan ska känna sig förstådd, att någon annan ska känna sig sedd, hörd, älskad i alla dimensioner. För det är som att säga så här, jag vet bättre än skapelsekraften, jag vet bättre än gudskraften, jag vet bättre än källan till allt liv, så nu är det upp till mig, nu ska jag fixa det här, nu ska jag se till att den personen känner sig sedd, hörd, älskad, bekväm, förstådd, accepterad. Varför då? Det kommer bara krångla sig. Varför? Jo, för att det är inte är ditt ansvar. Och om du har det behovet visar det att du har glömt av vem du är. Och det är därför det knasar sig. Och så länge du har glömt av vem du är hamnar du i konstellationer där livet visar dig knasiga konstellationer. Varför? Jo, för att du en dag ska ge upp lägga dig i pladask och inse att... Oh my God, jag är redan sedd, hörd Bekräftad, accepterad, jag är oändlig. Och det är inte det att jag bara är sedd, hörd, bekräftad av... Utan jag är sedd, hörd, bekräftad, accepterad, förstådd av... The one i allt, överallt, hela tiden. Och det är inte... Det hänger inte på vem jag visar upp mig som eller hur jag kämpar mig till någonting, eller hur. Det är bara så det är. Och I samma stund som jag tillåter det att vara så, och välja därefter kan allt i mitt system, alltså allt i min kropp som inte är i linje med det, lämna mig. För det fyller inte längre någon funktion. Det behöver inte längre utspela sig i mitt liv, för jag vet vem jag är. Och när jag vet vem jag är så kämpar jag inte för att få andra till att veta vem de är. <laughs> veta att de är sedda, hörda, bekräftade, förstådda. Snälla, kände dig bekväm. <laughs> Varför? Nej, för att jag låter källan vara källan. Och jag vet att mitt liv och allt som utspelar sig i mitt liv är menat att utspela sig så som det gör att jag ska tillåta mig att ta emot den bekräftelsen, ta emot den kärleken, ta emot den acceptansen av den högsta intelligensen. För att leva ett liv i linje med den jag redan är, den jag alltid varit. Och varför skulle jag vilja knasa den relationen och den resan för någon annan. När du vet vem du är och slappnar av in i den du är låter du livet utspela sig så som det utspelar sig. För vad finns det att vara i konflikt med? Om allt är din resa hem till dig Och vad finns det då att överbevisa för någon annan? Men se, jag bryr mig! Men se, jag förstår dig! Ja, men se, se, jag accepterar dig precis som du är. Snälla, lyssna på mig! Eftersom ingen har kapaciteten att ta emot det om de ändå inte tar emot den de är. Och det finns ingenting som är mer tillfredsställande för dig än att vara du. Det finns ingenting mer tillfredsställande för dig än att tillåta dig att vara sedd, hörd, älskad, accepterad, bekräftad. Oändlig. I varje dimension. För det är den du redan är, det är det du redan är. Och det finns ingenting som är mer tillfredsställande för dig än att känna allt det du redan är. Det är ingenting som du ska kämpa dig till att vara värd. Utan det är någonting du väljer att komma ihåg och välja för dig. Så ge det själv ett djupt andetag. Så det innebär att varje dag utspelar sig så som det är menat att utspela sig. För att du ska ge dig själv tillgång och tillåtelsen att vara sedd, hörd, älskad, bekräftad, oändlig. Och, <går> och när du inte är i konflikt med dig själv och det som pågår inom dig, så låter du det som är och det som visar sig få lämna dig. Genom att du landar in och tar emot. Tar emot det som är. Tar emot det som känns. Tar emot upplevelsen. För om upplevelsen är här, om upplevelsen utspelar sig, så är den menad att utspela sig. Det finns ingenting som du skulle kunna göra för att det skulle kunna vara på något annat sätt. Utan det är din utblomning in i den du är. Och när du inte får den till att handla om någon annan eller att du vill ha något av någon annan, utan du kommer ihåg att okej, okay, det som utspelar sig utspelar sig för mig, för min frigörelse av identiteten som jag har spelat för att jag trodde att jag inte var sedd, hörd, älskad, bekräftad, förstådd. Bring it on! Låt det som känns få kännas. och ge dig själv tillåtelsen om att vara fri. Fri att välja kärlek, fri att välja att vara accepterad, förstådd sedd, hörd och älskad, Och oändlig. Det mest intelligenta. Mest... Och andas in det, och lev med det. Och tillåt allt som inte är i resonans med det att krackelera Men Är det relationer som inte är i resonans med det, hej då. Då har de fyllt sin funktion, då är jag inte i resonans med det längre. Och det finns ingenting som är mer tillfredsställande för mig än att vara mig och vara med mig och vara med det som är och vara med det som utspelar sig. Eftersom det enda ögonblicket som utspelar sig är nu. Och du är mittpunkten för detta nu. Så du är alltid närvarande i mittpunkten och livet sköljer igenom dig. Du ska inte ta dig någonstans, du är redan allt. Du ska inte kämpa dig till någonting för att du har redan allt. <laughs> Så låt allt skölja igenom och släppa taget. Snälla, ta allting ifrån mig som ändå inte är menat att vara i mitt liv. Det finns ingenting som är mer tillfredsställande än att vara källan jag redan är. Och kanske att inte livet ser ut så som du har en bild av att det borde se ut. Men antagligen har den bilden skapats från det du upplevt som tidigare när du inte hade kapaciteten att komma ihåg vem du är för att du var inte där i din mognadsfas. Så vem bryr sig om bilden och vem bryr sig om det som utspelar sig? Det har ändå ingenting med dig att göra. Det som utspelar sig, utspelar sig för att det ska vara så som det är. Och du är mittpunkten som alltid är närvarande, som livet sköljer igenom. Så varsågod, varsågod, varsågod. Och att du hela tiden är sedd, hörd, älskad, accepterad, förstådd. Det finns ingenting att överbevisa, det ingenting att kämpa dig till. Det är redan klart. Och det är du som väljer för dig. Och Det är du som ger dig själv tillgång till det genom att välja att vara du. Och Tusen, tusen, tusen tack för din tid och för din vilja att vara här tills vi hörs igen. Var snäll mot dig. Hey, do.